No. The Rolling Stones. Nej, det är så här, det kom till min kännedom för några sekunder sedan. Att Havdhem faktiskt är en kustsocken. De har tydligen, enligt Hans, ungefär en centimeter kust på västsidan. Så det är West Coast Havdhem. Och vi har en liten trullut som handlar om själva gränslinjen mellan Havdhem och Östersjön. Nu är det antagligen inte så många havdingar som... Jag bor ni precis på den där centimetern, så ni har havsutsikt. Ja, härligt, härligt, det är havsutsikt i Havdhem. Säljes, det låter som mäklarmiss, höll jag på att säga. Det som vi, jag skulle köpa ett ruckel i Fålingborg en gång. Det var Leif Backvig hade annons. Luftig planlösning, ja, ja, jävligt luftig, inga väggar. Jag vet inte, taket hålls upp, de kanske hade en, ja, vad heter det, heliumballong eller någonting. Fast det, och var det med då? Nej, det var inte havsutsikt, det var sjöglimt, står det. Så fick man med nycklar till Fålingbomasten. Det ingick tydligen. Men de lyckligt lottade som bor alldeles vid den här centimeter kustremsan. Ja. Men det gör ju inte alla havdingar. Och de kanske, många kanske inte ens har en aning om att Havdhem är en sån storslagen kustsocken. Oh.